Näsby City är som förr. Eller kanske när lite större. Då jag kommer hem bak ett mysjur i Sverige. Sen var Nilsa kiosken förr i tiden. Här var långt förr i halva hallin och vridin. Jag minns då Nils skar korvin 63. Ja, jag minns. Här var hålet rädigt förr här hem. Jag minns Kraftas fotbollslaje och Pantidin. Det var riktig kraft, karlar. Det var Sunemannas kit och det var Engelqvistas bille och all möjlig godingar som vi bruksa i Fitcha. Ja, jag minns speciellt då när straff skulle läggas. Ja, då rusar vi hejle läktarin bak för Tadja och Rasmor. Och så brukar vi ropa, vad var vi ropa? Vi ropar inte, skjut Uno, ja, skjut Uno. Ja, skjut Uno. Då får skottet av, då Uno ladda. Här vårt hejle, ledre, utfladda och bolli. Rek till Landvör, gav mig bro. Ja, och vilka bilar vi hade han i tidigt. Ja, jag minns vi var 7 man i bolag och min 53-ans popeda. Ja, det var en tuff bil. Andro 37 och Pondra. Ja, var förresten vi som lagade Hammarberg och Fötren. Ja, tänk vad pengar vi spenderar i handelbilen. Utan man tänker ropa. Ja, och så skruvar jag av sig handskan som krikan hade. I sin gummikrikan, till på backan. Men har den i, så knudor sångst. Ja, men det var ju så fett handet i din. Så man var ju i stallsport i någon. Och bara har den i gobbinas skogshandskan. Med vingarskaftet. Ja, och så ut med gobbinas Skoda Octavia. Ja, och brorsgör handskan. Man händer bara till dörrkrok. Då var det Ovia in. Ja, och baket här. Jag borde ju aldrig när jag räckte kar. Baket här. Ja, då feg Moisin bryr rajda upp med osym och lag och lapp. Ja, Moisin. Jag vård syma skämt. Det syns väl stilja. Pappa skåda vårt laga till det dyngvagn. Jag minns Eva Ale i kardan. Eva förr då man var smått uppnosig. Då man var ung och fosig. Ja, allting var en skrypels 63.